Skurkarna! Ja! De är missan! Nu kan polisen fånga dem. Hejsan! Nu måste pappa springa iväg. Nej, jag menar Batman springa iväg. Noel, stå upp, titta! Noel, kom! Vi springer iväg. Okej. En tjuv! En tjuv! Jag får en tjuv! Fånga honom! Batman måste ta sin mellis. Batman är hungrig. Hej då!